har världens farligaste downhillbana. Det är där man har tränat på den i Olafors. Ja, bra att vi vilade igår. Tog lite lugnt. Kompis till mig, en tjej, säger alltid. Vad säger du, Jona? Berätta lite hur det känns i Skier. Det är det bäst värdet. Det är tungångest för en gång faktiskt där, men det var nog tur att det inte blev något. PTH, PTB. Utveckla något. Blir det något? Nej, du raggade upp en bur där. Nu kör vi!